morgon allesammans och välkomna till en helt ny matvecka med Kökets middag. Idag ska jag bjuda på en av mina absoluta favoriter. Kan mycket väl vara så att jag äter det två gånger i veckan hemma. Det är en frittata. Det är förenklat sagt en matig omelett som man bakar klart i ugnen. Så väldigt lite handpåläggning i den här rätten, men lite är det ju såklart. Vi ska börja med att steka lite lök, vi ska ha i svamp, potatis och sen toppa av allting med en god lagrad ost. Så det blir väldigt gott. Nu håller jag på att svetta löken, glansig och lite mjuk, i en panna som tål ugnen. För den ska ju in i ugnen här sen. Så det är viktigt att välja panna med omsorg. Svampen delar jag i ganska stora bitar. Jag har blandsvamp här, lite kantareller, trattkantareller bland annat, champinjoner. Sen kommer jag också i potatis, kokta potatisar. Det blir ju fantastiskt tillsammans. Lök, svamp, potatis, lite ost, det är ju en hel måltid i sig. Annars kan man ju lägga ner lite vad man känner för. Har man lite babyspenat eller kål. Lite matiga saker, så blir hela familjen mätt helt enkelt. Svampen i pannan, vätskan ska bort, smakerna ska vara kvar. Under tiden så kommer jag göra äggblandningen och det är egentligen bara ägg och crème fraîche. Sen smaksätter jag med hackad persilja som ger en väldig friskhet. Jag fyller på med lite kokt potatis som jag bryter ner för ännu mer matighet. Lagrad ost. Och sen ska äggblandningen över i pannan och sen in i ugnen och sen är det i princip färdigt. Frittata är ju verkligen italiensk bonnamat, om man får uttrycka sig på det viset. Det som är så härligt är att man tar lite vad man har och så låter man äggen göra jobbet. Det finns ju inom ganska många kulturer, kanske inte för att säga alla, men ni vet, vi har Frankrikes omelett, vi har tortilla i Spanien. Det hittar man i princip inom alla kulturer. Rester och ägg som blir magiskt tillsammans. Se nu till att äggblandningen kommer hela vägen ner i botten här. Och vänd gärna runt den lite grann så att ingredienserna fördelas ordentligt. Sen får man hålla lite koll, för efter någon minut så kommer det börja släppa från kanterna. Och då är det dags att skicka in den här i ugnen. Kommer den gå på 175 grader i cirka en kvart, 20 minuter, kanske 25. Men där ser man också när den är klar. När man ska vicka på den, den ska vara fast men inte hård. Och då ska den ut igen. Strö över lite extra ost, för det är alltid så himla gott, och sen in med den i ugnen. Frittatan är klar och nu vill jag faktiskt pynta den med lite friska örter, persilja, och här har jag rökt paprikapulver och det blir alldeles magiskt gott att strö över här. För det ger en så här djup och rökt ton som funkar kanon till svampen. Det här receptet det hittar du naturligtvis på köket.se. Och där hittar du också ett annat frittata recept som jag har gjort. Och det har gått ännu snabbare. Så in där, läs på om frittata och bara se till att använda det här receptet. För ni kommer inte ångra er, det är kanon. Imorgon kommer Paolo Roberto hit och lagar pasta, för imorgon är det världspastadagen. Så det måste vi också fira. Ha det nu helt underbart och laga frittata så att äggen skvätter. Tack och hej!